Prenumerera på Kittoons och låt den oändliga underhållningen börja. Bevingade hjärta, jag vill resa till den andra sidan. Ett litet steg hit, ett litet steg dit. Och fantasyportalen kommer snart att visa sig. Ja! Tinas spådom. Titta, jag flyger! Åh nej! Bra där! Hej, fantasy! Jag är här för att bjuda in er alla till... Till din poesifestival. Vad coolt. Vi kommer direkt. Jag vänjer mig visst aldrig vid den här världen. Bambi känner visst inte så, va? Tror du att Tina är hemma? Jag visste att du skulle komma. Kom in! Kom in, Bambi. Ge mig näven. Imorgon ska jag recitera sångpoesi. Ja! Då kommer jag att sjunga. Och alla kommer att älska det. Är det tvunget att man går? Har jag inte sett det förr? Vet jag inte vart jag står? Jep, jag kan också göra poetiska rim. Nej, du måste öva. Kan du säga om det blir bra väder? Självklart, men det krävs koncentration. Koncentration. Koncentra. Nej, var försiktig med vattnet. Allting här kan bli blött. Vatten är jättefarligt. Sa hon vatten? Nej, vi drar. Säger jag att solen inte kommer att lysa, då ljuger jag. För molnen kommer faktiskt att pysa. Vad hon fick bråttom. Hon är nog nervös för premiären. Vilken ser bäst ut på mig? Den rosa eller den ljusrosa? Ljusrosa! Rosa är trist. Glöm det. Ljusrosa är tristare. Världen kommer gå under imorgon. Tina såg en massa vatten i sitt klot. Allting kommer bli jättevatt. Nej! Det kommer bli översvämning! Vi kan inte bara överge dalen sådär. Vi får förbereda oss på allt vatten. Fast, eftersom du inte har en båt hemma hos dig. Såklart. Vi bygger en båt som är stor nog för oss allihop. Wow, den blev supercool. Wow, vilken båt. Fantastiskt. Bara lugn. Båten räddar oss från översvämningen. Och om det regnar mycket surfar vi. Ja, men idag var min poesidag. Och jag ville verkligen sjunga mina poem. Jag älskar mitt hus. Vad håller ni på med? Ja, varför ligger ni i ett badkar? Måste vara en lokal sedvänja. Alla husen, regnet, vattnet. Vadå vatten? Du såg ju en massa vatten i ditt klot. Och att allting snart skulle bli vått. Glöm det. Det var Tini som välte flaskan. Jag sa att solen skulle skina idag. Jaså? Blir det ingen översvämning? Självklart inte. Skönt. Då får jag sjunga mina poem. Magic Tears! Loretta, hon är toppen. Men när hon dansar blir det droppen. Det är en stjärna. Och hon lyser jättegärna. Tina är en gullig gumma. Hon spelar alltid på en trumma. Jag flyger. Din poesi är superfin.
men din sångröst är inte lika fin. Äntligen, du fick det att regna. Oh baby, vilket skyfall. YouTuber. Vad håller du på med? Håller utkik. Och nu? Och nu? Vad är det mer? Vi har det lite tråkigt. Kan vi inte göra någonting annat? Jag vet. Vi kan väl kolla vad de gör borta i dalen. Oh! Vad är det? Det har löv. Och ord. Titta! Någon där kör... leksaker! Jag får se. Där är Lady. Hon tillverkar slime! Jag älskar slime. Vad lustiga de är. Ska vi hälsa på dem? Ja! Titta! Lena! Kan ni lära oss göra sånt som ni gör? Vi här. Ja, att flytta saker utan att blåsa. Och att göra slime till exempel. Och leka med lådan med ord. Jag gärna, men ärligt så måste jag iväg för att jag bakar små kakor i ugnen. Så ni bakar kakor i en ugn? Utan magi. Kan vi få se det? Självklart! Jag vet hur man gör nästan allting. Ni snackar med Lena, den mest berömda influencern i hela dalen. Man kan se allt jag gör på min kanal, Lenas bästa. Man kan lära sig precis allt möjligt i mina videos. Jag har en massa följare. Följare? Men det är bara vi här. Vänta! Hon sa någonting om en kanal. Vi kanske måste lägga den här i vattnet. Ah! Kolla, den flyter precis som en liten anka. Nej, så där ska man nog inte göra. Men du kan ju inte sånt där. Jag tror att det funkar som en låda med ord. Sluta, så funkar det inte. Det kanske är en sån grej man ska spela boll med. Den här grejen kan ju bitas. Hörru. Lena. Åh nej, Lena är fångad inne i den där grejen. Lena kom ut därifrån. Vänta. Lena kan visst dansa. Kolla! Hej vänner! Välkomna till Lenas kanal. Idag ska vi ägna oss åt en kul bok och supergiggig slime. Jag vill ha sånt där gig. Och jag vill ha lådan med ord. Ge hit den! Nej, till mig! Vart tog allt vägen? Det är här inne någonstans. Lena, är du där? Ja, här är jag. Men vad gör ni med min platta? Var är mina videos? Har ni raderat dem? Förlåt oss, Lena. Men min kanal, mina följare. Jag är ju en influencer. Jag vet. Vi kan göra nya videos tillsammans. Och vi hjälper dig att få tillbaka din kanal. Du behöver bara lära sig hur man blir en influencer. Okej, beredda. Börja. Nej, inte så. Ta den med din andra hand. Jag träffade nästan med det frusna klägget. Här kommer eldklägget. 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 Vi ska se. Nu ska vi öva. Så här ska man göra. Nu är det er tur. Beredda och börja. Fy, inte ditt finger. Rör mig inte. Mitt våta finger. Jag kan aldrig bli populär mer. Jag får inga fler följare. Tack vare er. Hörru, vad är det här för fixering med följare? Du behöver inte 1 miljon vänner på din kanal. Du har oss. Vad behöver du mer? Följare? Ja, men det har du nu. Vi följer Lena. Ja! Du har rätt. Jag har de bästa vännerna i världen. Ja, ni. Fantasy Magic Tears!
mackor med olika smaker. Åh, vad varmt det är. Men sätt dig här hos mig, det svalkar jätteskönt. Det blir aldrig varma. Månet svalkar perfekt i värmen. Jag fick en idé om hur ni kan kyla ner er. Bra, men skynda på, min hjärna börjar snart koka. Hörru! Wow, min cupcake blev till en glass. Min sittvagn, nej. Visst var det supergott? Flä, dina glassar är väldigt konstiga. På Fantasyberget gör vi alltid glassar av saker. Det blir alltid jättegott. Cupcaken var supergod. Jag får smaka. Jag vill också smaka. Jag vill också smaka. Oh, såklart det smakar cupcake och inte som en sak. Fast jag vill att det ska smaka som en sak. Okej, vi kan väl blanda mina cupcakes med era glassar. Jag gjorde en hel sats. Jag tänkte att om vi kombinerar dem med olika saker får vi glassar som alla gillar. Vilken härlig idé. Hatt och jordgubbar. Hattgubbar. Choklad och nappflaska. Chokladflaska. Ballong och vanilj. Ballongnil. Den här smaken är väldigt originell. Och glassen blev verkligen uppfriskande. Jag ska kalla den Fantasy Fusion. Perfekt! Vi har klart glassarna. Sen delar vi ut dem. Snälla, får jag glass hem till mig? Jag också! Och till mig! Men hur ska jag kunna få ut alla våra glassar? Jag har en överraskning till dig, Coney. Okej, nu får du titta. Ja! Jag utvecklade din sittvagn lite. Nu kan du köra ut där glassen. Ja! Här kommer glass i stora glass! Vad kul det är att göra glassar. Kom och ät glass. Smaka på glassen. Jag vill ha skonil, tack. Vi testar hur det smakar med trumma. Jag ska göra en glass utav av den här. Vad kul! Glassar, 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 glassar. Jag tänker åka snowboard. Okej, vi är klara nu. Det här är inte smaken jag bad om. Kan du göra en ny? En trippelstrut! Vad varmt det är! Coney, när är du färdig med glassen? Oh. Lyssling, babies! Vi ska... Vad är det som har hänt? Ja, vi har inga saker kvar. Kolla, vi har ju frisbeen kvar! Stanna! Jag vill ha den där frisbeen! Kom tillbaka! Alla babies vill ha mer glass! Ge hit den nu! Hur är det med dig? Vad är det som har hänt med Coney? Vi borde nog inte bett henne om ännu mer glass. Coney har varit supersnäll, så nu måste vi ge något tillbaks. Hon ska få en överraskning. Hjälper ni oss? Vi använder våra favoritsaker. Och Fantasy Fusion! Förvandla alltihop till glass. Wow! Titta på alla färger. Och vad stor den är. Coney, den är till dig. För att du är som fin vän. Ja! Wow! Det här är den mest uppfriskande glassen i hela världen. Magic Tears! Vi har ett glassstånd med självbetjäning. Ja! Men att inte jag kom på det. Jag tycker mest om glass som smakar som saker.